så ska ni spela 2-2. Hitta någon som du vill spela med. Du har 10 minuter på dig. Ali, så vi samarbetar. Du och jag. Vi blir det bästa laget. Hallå, Berra. Ska vi göra detta tillsammans? Ta en påse från mannen framför er. Du kommer spela kulan med din partner. Spelaren som tar alla kulorna vinner. Låt spelet börja. Vi spelar bara en rond. Allt eller inget. Den som kastar kulan närmast väggen vinner. Så du ska gissa om jag håller jämnt eller ojämnt antal i handen. Sen satsar du. Jag vill inte göra det här med dig sen. Det är din tur nu. Vinden har vänt. Vad fan fuskar du eller? Vad är det här? Varför skulle jag göra det mot dig? Kan du vinna varje rom? Hur fan gjorde du? Berätta innan jag ni... Jag är ledsen, men jag måste tänka på min familj. Kom igen och lita på mig. Vi kan båda vinna. Okej, vad ska vi göra? Vi kommer jobba tillsammans. Du och jag kan spela som ett lag. Håll den här kulan så länge. Vi borde dela på oss för att veta vad de andra lagen gör. Gå några gator bort och sen möter du mig här senare. En kulpåse. Det är för farligt att ha framme. Ge mig den så ska jag fixa så den är säker. Det känns säkrare. Ja. Spelare 67 har klarat sig. Jag har 20 kulor. Reglerna sa att jag skulle lura dem från min motståndare. Sangbo. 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 Var är du? Varför? Varför? Var är du? Sluta fnittra ditt svin! Jag vill spela ett annat spel! Detta är godkänt. Vi kastar kulorna tills de landar i hålet där borta. Den som först träffar hålet vinner. Ja! Nämen! Och jag som har en kula kvar. Jämn! Så vann jag eller inte? Hur mycket har du ännu satsat då? Jag vann igen! Ojämn! Vad sa du? Kan du upprepa vad du sa just nu? Det var jämnena! Oj! Då förlorar jag! Vi har 3 var! Men vad var det jag valde nu då? Du sa var jämn! Gjorde jag? Jo, det gjorde du! Då förlorar jag igen! Vad gissade du på? Attans! Mina kulor är slut!
Jag hade glömt att jag hade en kvar. Ta den. Den är din ändå.